Hej som Per, nu ska jag börja göra makeup look för nyår och innan den här videon så började jag med att lägga på en så här moisturizer kräm för att det inte skulle bli så torr med själva sminket. Jag kommer börja med att använda det här foundationet från H&M och jag har nummer 235. Okej, alltså ni får ignorera mina finnar, jag har väldigt många finnar i pannan och sånt. Nu så kommer jag då börja med ögonskuggan och jag kommer använda mig av den här paletten. Och då som bas så kommer jag använda mig av den här Sultry eller vad det heter, jag vet inte riktigt hur du tar det. Men den ska jag använda som liksom bas på ögonskuggan. Nu då så kommer jag börja med att lägga en mörkare ögonskugga liksom här ute och liksom dra inåt. Och då så kommer jag använda mig av den här i Sleek, en ganska mörk ögonskugga. Det ser väldigt orange ut i själva videon, men alltså, det är inte så orange här i real life liksom. Men i alla fall, nu så kommer jag lägga lite ögonskugga mörkare här under ögonen. Då kommer jag använda mig av den här paletten, Too Faced Chocolate Bar. Och jag kommer använda mig av denna här uppe. För att blanda ut den här makeupen lite mer så kommer jag använda mig av en crease brush från Real Technique. Nu när jag blandar ut det så är alltså det är inte lika mörkt ute så jag kommer fylla på lite mer. Och då samma ögonskugga som jag har här ute. Så, och nu ska jag blanda ut lite till. Nu ska jag fylla på med lite mer glitter och då använder jag mig av samma glitter som jag gjorde innan. Och sen så använder jag crease brushen. Nu så ska jag lägga på mascara och jag kommer böja min ögonfrans med en ögonfransböjare. Sedan kommer jag använda mig av en mascara som jag fick av min faster i julklapp. Och den här mascaran var jättebra, jag testade den på juldagen. Och först kommer jag använda den så ettan på och den ska jag tydligen ge längd tror jag. Så här ser den ut. Nu ska jag använda mig av tvåan och den ska, alltså det är då en svart färg som ska bli vita och lite mer volym. Nu så häller jag på mascaran och jag tycker det blev superbra. Jag vet inte vad ni tycker men jag tycker det blev jättebra i alla fall. Och nu tänkte jag gå över till contour. Nu då så ska jag börja med så här contour och highlighting och sånt. Jag kommer använda mig av denna palett. Anastasias Cream Contour Palett. Då för contour så använder jag det mörkaste i Cinnamon. Jag har en ganska liten forehead, alltså panna, och därför använder jag inte så mycket contour här uppe. What do you think? Jag skojar. Nu använder jag mig lite en smalare borste från Real Technique för att contoura min näsa. Det ser ut som så här, men jag kommer blanda ut den med en sponge. Highlighta och jag får använda mig av den ljusaste i banana.
Jag brukar inte lägga här uppe för jag har väldigt många pinnar och så här. Så när jag lägger det uppe så ser det väldigt så här torrt ut. Så att jag vill inte lägga någon highlight där uppe i alla fall. Cream contour, men nu så kommer jag använda mig av ett Anastasia Palette, fast det är lite underkoder. Jag kommer använda mig av den här. Jag kommer använda mig av den här highlighten. Alltså den är väldigt, väldigt nice. Alltså, oh my god, Nadine! Oh my god! Alltså, kolla hur jag börjar gråta, kolla highlighten! Oh my god! Jag målar ju varmt ljusen till mina ögonbryn. Så att, ja. Så jag kommer bara borsta upp dem och innan så, alltså jag åker ner i våningen och sprayade, jag kan inte ta upp det nu, men jag sprayade i alla fall den här, så att jag ska bara borsta upp den här. Du ser, så jag ser ut som jag är sjuk nu, jag ser ut som jag är som en sjukdom. Fan! Jag tänkte lägga på ett läppstift eller vad man säger. Det är då i det här liksom i det här märket, men det är inte den här, alltså det är egentligen mer så här nude. Fast den är inte här just nu, alltså den är nere på restaurangen, så att jag kan inte visa liksom när jag får med den. Det är fult. Kolla. Alltså. Men jag kan inte visa när jag får med den för den är inte här. Men i alla fall, det här är min final look och jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon och riktigt inspiration, inte vet jag. Ja, jag kommer också göra en smickvideo nu efter henne, så... Ja. Du vet inte! Så fuck off nu. Hoppas ni har vidare fans, så hörs vi. Hejdå! Det här var min full out outfit och sånt. Kläder, makeup, my hair. Och ja, den här klänningen är från Nelly som jag har beställt. Och det här skärpet är... Det här skärpet är det är Bertil. Är vår kusins skärp, så jag vet inte var den kommer ifrån, men ja. Nu i alla fall så kommer min syna, han ska visa hur hon ser ut. Fabulous. Hon har klackat på, därför ser jag så jävla kort ut. Men du kan ju berätta vad du har. Ja, det här är då en topp från Nelly som heter någonting. Ja, och sen så är mina byxor, ingen kjol, från Lindex. Jag måste säga för att folk ska veta att det inte är en kjol. Men alltså den är tydligt snygg här. Så, och sen så har jag, för er som kollar på min hal, så har jag mina skor från din skor. Ja, och sen så har jag platt hår, makeup på. Så har jag min klocka här som jag spräckte. Och sen den jag spräcker allt på. Så jag duschar med klockan, så lite vatten i den. Och sen så har jag den här lilla diskokulan som... Ja, den look like this. Och sen jag fixar mina naglar. Ja. Ja, jag satt upp den här snart. Jag, aj! Hoppas ni har videon i alla fall, hörni. Och jag tryck på gilla-knappen, så hörs vi. Hej då! Balla!